clock to take. Konen. Och där på returen sitter den. Där fortsätter ha det här tålamodet på backplats. Får man omställningsläge. Weidman 2-0. Trin. Med det försöket. Snabbt utkast mot Eriksson. Lägga med Björk i mitten. Eriksson får yta och då sätter han den. Inget som resulterar i något frislag. Och där hittar den in. Som vinner bollen i nästa läge. Nu är det Storvreten som står här. Konen in i mitten. Till Ulriksson. Ingen spel mot någon av de här två. Eller något skott utanför. Eller utifrån mot Parsjö. Jag har sett från Karlentun alltså. Som smitt utanför stolpen. Weidman kan bryta. Lyfta den mot den öppna kassen. Och det gör han galant. Man har på en sexman på banan. Weidman kan göra sitt andra öppen kasse. Det kan han. Lange kommer upp. Eriksson går in, hotar lite, lockar ut Fylke något. Och då spelar man jätteskickligt över till Eriksson. Daniel Karlentun står redo. Landver går på eget avslut i mål. Efter är det just mötet mot Storvreta här i IFU den 27 januari. Sen Helsingborg och det är mål. Karlentun snurrar bort Weidman. Kan öppnas upp ytor här. Brandemark in på dragskottet, skjuter i mål. Otrolig fart i benen när han sätter igång. Oskar Weissbach, sen är det Lindbäck, Aiva Tjusi. Kostro Bredberg, Kohonen, skjuter utifrån i mål. Såklart, eftersom att Storvreta hade bollen. Landver, Ulriksson, Kohonen skjuter i mål. Andersson, Langer. Kohonen skjuter i mål. Tredje målet för dagen från Gabriel. Eriksson går backhand och han sätter en. Lite bättre fart på Äse. Forehandläget och gör mål. Vrider och vänder men ett enkelt av. Lander mot Hedlund, förlåt, Lander mot Parsjö. Han gör samma straff fram. Ska han sätta tryck på Storvreta att sätta. Viktiga straffar här som kommer upp. Han sätter den! Gustafsson missar och det är Pixbo som går till kupp. Lyckas inte limma den Hedlund. Det ser ut som att han försökte det nämligen. Här är Andersson igen med nytt skott. Returen rakt ut och då är det Lange som är framme. Bollen löst och 1-0. Otto Weidman, 1-0 Storvreta. Det tror jag att han gärna gör. Mer eller mindre så som hela tiden. Så spelar Storvreta Karlen fram till Ulriksson. Det är 2-0. Bra gjort Ulriksson. Stark han är Ulriksson. Och vilket mål! Zacharias Ulriksson! Det är 3-0! De zonerna är så gott som stängda. Där är Weidman. Smart spelar till Eriksson! Ja, då är det 4-0 Storvreta efter 7-0-5 i den andra perioden. Lindbäck. Och då finns en omställningsmöjlighet. Det är 2-1. Det är 2-0. Här är Ulriksson! Och han är 3-målsskytt! Ja, nu rinner det på för Storvreta. Andersson, Weidman tar sig inåt i banan, så spelar han till Eriksson och nu är det 6-0. Det är en snarlik situation som senast när de där två hittade varandra. Karlentun spelar smart till Fritzell och då kommer Pickbos första mål. Och det är ett fint samspel mellan Karlentun och Fritzell. Weidman som ändå är uppe på fötterna och står redo att hoppa in i spel igen här snart. Då spelar man bra. Här är läget för Karlentun. Och då är det reducerat igen. 6-2 på tavlan och andra poängen i matchen för Daniel Karlentun. Eriksson. Gustafsson.
Eriksson, mycket yta Eriksson. Ja, då hittar han högra krysset i 7-2. Lander kommer skottet ifrån Weissbach. Och då har man reducerat igen. Karlentun. Filip Karlentun, Daniel Karlentun, och vilket skott ifrån 18-åringen. Det bara smäller i första krysset. Nemecek, Kohonen landar på, då sitter den mellan benen på Hedlund. Och det är 8-4. Ja, det blir lite för svåra passningar just nu för Pixbo. Återigen en svag passning. Då är det Vinroth Nelin som lyfter den i tomt mål. Det är 9-4. Pixbo är besegrade. Se om man kan skapa någonting här då i powerplay med bara sekunder kvar. 5. Kohonen gör ju mål i powerplay. Ja, det är... Målen så är långt. Landvärd vill ändra på det, och det gör han också med en oerhört vacker passning. Arvid Ese som är i sitt esse, min sagt. Ulriksson. Valpen som har haft mer att avstyra här, framförallt om senaste minuten. Det är Berg Eriksson i samarbetet, och så kommer Weidman och trycker in den här som det vore självklarast i världen. Har ju gjort mål i numerärt underläge. Lind var det som gjorde det. Men här kommer Kohonen med mål efter blott 21 sekunder i 5-4-spelet. Karlentun, Randemark, Ese. Skottet från distans ifrån Karlentun! Och som man skjuter, som man gör det, och det är 2-2 efter 17.57! Weissbach smyger in framför mål, passning kommer aldrig från Fritzell, men blir mål ändå. Fritzell håller i! Och så lägger han in den där, vackert! Landver gör det bra, Landver! Avvaktande utvisning som förkunnas där, hade straff. Visst är så, Daniel Karlentun var tvåmålsskytt mot Storvreta bortaplan. Förlusten. Med möjlighet att sätta hemmalaget i tvåmålsledning. Och han håller den där! Han lägger sig platt och räddar med ryggen. Weissbach håller i den här tillräckligt. Hittar ändå Fylke, och framför mål, Fritzell i mål! Två målskytt i mittperioden! Läng för Kohonen och Bredberg! Vilken passning från Gabriel Kohonen! Tredje matchen i rad nu med poäng för Kosta Bredberg. Weissbach med en oerhört snabb replik. 5-3 Pixbo. Kohonen då som har bytt position. Spelar över vackert och följsamt. Men det är mål. Det är mål. Langer har reducerat. Den här gången tog det 9 sekunder till. En halv minut. Nu då Landwehr. Landwehr och Langer, båda som har chans på milstolpen ikväll. Vi kan återkomma till det, och det kan komma mål, och det gör det också! Är det så att det är Landwehr som får passningspoängen och gör sitt 300 poäng i grundserien? 2 minuter kvar utav mittperioden. Kohonen Gustafsson. Han är inte så beredd ut där när bollen var på väg mot honom baket, och ändå på tag i bollen, och Eriksson gör mål! Och då är det uddamålet på nytt. Protest mot domslut, ja. Jag misstänkte väl att det var det. Och här kommer målet ifrån Fritzell. Och Storvreta har för första gången i säsongen släppt in mål i numerärt underläge. Läser den viktiga passningen. Och då är det spel 5-5. Och då har man rätt ut det där kritiska momentet. Vad händer efteråt?
Ulriksson med läget i mål. Och till slut gör han det. Ulriksson.